Och välkommen till en helt video. I dagens video så är det en galen video. Vi kommer möta Ninja, Ninja skinnet, det är sjukt nice. Jag har tyvärr inte skin själv, men han vi möter har skinnet, så det kommer bli fett nice. Vi kommer köra, jag tror 20 runder, och så ska vi se vem som kan vinna. Jag tror om jag ska köra det här skinnet, jag tror vi gör det. Den där pickaxen är nice. Men innan vi börjar videon, ifall ni vill får ni jättegärna gå in i Super Creator i itemshoppen och skriva in koden guldlevchat. Det supportar mig otroligt, otroligt mycket. Så tänker jag, vi rullar rakt in i videon. Rulla intro! Okej, så där nu kör vi. Det här är första rundan. Jag har inte kört någonting idag, så jag är lite ouppvärmd. Så ni får tänka på det också. Jag ramlar ner. No way. Okej, han tar oss första runda. Det är lugnt. Vi har väntat upp framåt den. Det var första runden. Okej, kom igen, kom igen. 1-0 till Mr. Ninja. Jag tror jag ska höja ljudet lite grann också. Sådär. Oh, det här kunde bli en hit alltså. Varför fan alltid hard pump? Han får alltid en hård pump. Eller han fick det förra gången också i alla fall. Inuti kapigen i frågan. Gärna high ground. Jag tror jag måste höja ljudet ännu mer. Alltså, jag vet inte. Jag hör inte så jättebra. Okej, vi chillar. No way. Han sneakade upp bakom oss. Oh my god. Okej, alltså jag tror inte ni fattar upp vad de gör alltså. Okej, vänta, jag ska ge ljudet. Okej, sådär, let's go. Fick första tag sen, det var jätteviktigt. Ett uppe. Let's go. Okej, vi får han. Första vinsten för oss. Det är så 2-1 just nu till Ninja. 2-1 till Ninja. Kan vi en comeback? Så det står 2-2. Det är frågan. Det lär vi kunna göra, tror jag. Vi poppar en big. Han kommer RPG ner oss. Innan vi hinner på biggen. Snälla. Och vi har fått biggen. No way. Okej. Han kommer RPG. Okej, jag måste bygga runt så här. No way. Vi blockar en sån RPG sig själv. Okej, let's go hörni. Okej, free win. Det gick ganska snabbt där. Let's go. Oh, vi fick en launchpad. Nice. Oh my god. Är det connectat mycket? Jag tror det. Vänta. Jag vill att han ska launcha.
Okay. Jag vill... Åh! I messed up this. Jag vill bara pusha honom. Jag har inte mycket mats alltså. Ja, jag visste det. Jag hade för lite mats alltså. Nej! Okej, jag tror ändå vi leder, eller visst gör vi det? Det är så 3-3, okej, 3-3 står det. Oh, harpungan, det här ska vi använda. Det är jättekul ändå, harpungan. Hej då, hej då. Okej, okay, nu ska vi bara tryharda. Nu tryharda vi ner. No, jag tar alltså tur. Oh my god. Okay, let's go. Nu, jag känner att jag börjar bli lite mer uppvarm nu efter några runder såhär. Så att jag tror det kommer gå bättre och bättre efter varje runda nu. Oh my god, what? Han sprang igenom allt vi byggde. Okej, okay, let's go, vi fick henne då. Ninja, vi vinner över Ninja. Let's go, Ninja. Tudu. Han springer igenom allt vi byggde. Okej, då vet jag. GG. Jag måste bygga low ground. Oh, hur springer ni igenom allt jag bygger? Jag ska inte ens. Oh my god, det där var så 200 IQ, hörni. Oh my god, jag kastade ner C4-an. Oh, vänta, vi vann. Ah, det var först till 10. Okej, då kör vi igen. Vi kör en tillgång för att det var först till 10 tydligen. Vi kör en gång till. Oh my god. Hard pump han får in. Okej, let's go. Let's go, Ernie. What? Heal disadvantage. Åh, nej. Okej, vi förlorar sköld direkt. Vänta, han bara bygger. Okej. Det är det här han skulle pusha oss. Nu kommer vi tillbaka våran sköld. Hej då, Ninja. Ja. Jag tror, har vi vunnit alla två nu den här nya omgången eller? Jag tror det. Ja, vi har gjort det. 2-0, okej. Okay. Nice. Åh, nej. Okej, okay, han är också låg.
Han är riktigt låg. Okej, han bara fightas. Han skiter i heal alltså. Okej, vi ska veka in hans box nu. Är ni redo? Bra. Let's go. Just hörni, ifall ni vill se en video där jag lär er hur man V-keyar, alltså hur man typ hoppar in i någon box, hur man får snabba kills sånt där, kommentera det, då kan jag göra en sån video. Alltså en sån här typ tips and tricks video. Jag kommer bara spraya nära. I de här lägen då ska man bara turtla fram hit under. Istället för att bara bygga massa. Oh my god, han är säkert kontrolla screen. Jag ska bara. Men, nice. På biggen. Okej, vi eftersom han vill inte pusha, då kan vi pusha. Vi är snälla idag. Oh my god. Oh my god. Okej, han var inte lika snäll mot oss som vi var mot han. Ja, så tar vi fall damage. Kan det bli sämre? Jag ska. Annars, jag vet han la C4 på den där. Åh, jag är ett HP. Ja. Jag hade noll material också. Åh, GG, jag ska inte säga så mycket. GG. GG. Åh, nej. Okej. Jag messed up. I messed up. Vad gör jag? Jag failade. När man ska edita den där väggen, då måste man edita tre rutor. Eller fyra rutor med den. Men jag råkade edita tre, för då ramlar den alltid så här. Det där var dåligt av mig. Ja, nej, jag tror jag. Okej, nu får vi vila också. Ah, jag är så nära att få den där. Oh, han är jättelåg nu. Nej, skjut inte ner oss. Jag vill inte ta fall damage två runder i rad. Oh my god, okej. Han fick en riktig tagg på oss. Vi har tid, vi healar. Det är lugnt. Man ska aldrig ta ut fighter i stress, man ska bara ta det lugnt om att ta fighter. Då vinner man oftast med fighter. Kolla, nu kommer jag edita på honom, han editar här, hugger. Boom. När man hör någon pickaxa, då kan man alltid dra eddies, för då kommer inte de vara redo på att switcha över. Och då är det en liten delay också, så att, tänk på det hörni.
Oh my god, han springer igenom allt. Jag blir harpoonad av ninja! Nej! No way. Okej, okay, yeah, yeah. Det var ändå snyggt av han, jag ska inte ljuga. Vi ska dra ut här. Han hörde oss. Han är RPG, han är RPG. Oh my god, jag fattar inte, han springer igenom allt jag bygger. Har ni märkt det här? Det där är sjukt, that's crazy. Det är 6-2 till oss, det är lugnt, vi leder. Han är där borta nu. Okej, okay. Jag känner en liten box. Jag tänkte säga att jag ville köra en liten boxfight med honom, men då kommer han in i våran box. Alltså jag fattar inte, hur kommer han in i våran box, hörni? Kan han snälla förklara det? What? Jag typ bara hoppar in i våran box. Okej, okay, är du redo nu? Ja, oh, nej, den här mappen igen. Okej. Okay. Det här är sista runden också. Aj. Kan du ska köra lite boxfight? Nej, alltså ni ser, han sprayar sönder. Det är GG alltså, han är en bra sprayer, jag ska inte ljuga. Okej, okay, okej. Jag vann med 6-4 den här rundan, så jag hoppas ni gillar den här videon. Så syns vi i nästa video. Ha det bäst, hejdå. Gillade ni den här videon, glöm då inte att titta in de här videorna som ni ser på skärmen just nu. Det är bara att klicka och titta.